jag inte hade varit med. I'm gonna grab some of these frag rounds. Alltså jag är kass på det här. Oh yeah. Det här är stört svårt. Det är ju fan liksom oändliga hordes plus en jävla tank liksom. Defib. Perfekt. Reloading. Nej. Jag fick ta en rygg då. Men fan, man kan kanske inte ska ruscha, man kan kanske stanna tills hårdena försvinner liksom. Jag har ingen aning. Molly's mine. Reloading. Fire's coming. We're up here, then we're falling. Who in the hell just shot me? Stand still. Liksom, nu verkar ju lugna ner sig. Det kanske bara kommer en hård vid bestämda ställen. Hänger ni med vad jag menar? Hoppa ner i hålet nu, bara nu. Reloading! Reloading! De hårdena tar inte slut heller liksom, så det är väl enda vägen liksom. Nej, men det är det jag undrar om de gör. Alltså det kanske visst tar slut ett tag liksom. Det kanske bara är så här några hårder per våningsplan. Man har ingen aning. Oj, där var en boomer. Oj, jag smokar, jag hörde. Var det nere? Ja, nu är jag nere. Ah, jag vill ut! Jag hela mig. Oj, hjälp bakom er! Get up! Come on now! Get up! Nu är det ingen hård liksom. Det hör man ju. Så det verkar ju vara lite pauser ibland liksom. Kom nu, Tex. Ha lite på lalla runt. Jag får bara hit. Jag får bara hit. Eller det är ju en paus här, det vet man ju garanterat. Tills tanken kommer. Grabbing a bio bomb. Kan det inte gå runt och lysa lite här? Oh shit! Nej, det här är inte okej, asså! Somebody wanna lend me a hand here? Come on now! Ain't got no... Oh, right. Hey, get your ass up now! Come on! Nu kommer tanken. Jag måste hitta liv här. Då måste vi ha Steven. Here comes some puke! Sätta, fucka då! Spring bara. Spring bara vidare. Börne, kom då! Här ligger hem. Va? Det är svartvitt på mig. This is better use of me anyhow. Alright, I'm back. Ska vi bara pusha upp då? Skita i handen. Ja.
tanken. Ja, han är i trappan alltså. Har de här inne då? Så kan man stå bakom och gömma sig. Så vi kan slakta lite de här. Så. Kan ni hela er om ni har? Ja, vad bra. Men om man står där uppe där... Här uppe bland kunderna, då var tanken skitsvårt att ta en. I'm a reload! Tyckte jag i alla fall. Okej, men nu kan vi pusha. Nu kommer en till hård, men... Här ligger helt. Den behöver du med, han fix. Vad fan hittar ni ut någonstans? Vad hittar ni den på? Måste. Är jag blind eller? I have no use for this anyhow. Kom nu. Nu måste vi få kör. Bra! Nej, men fortsätt utan mig då. Fan, jag är skadad. Ja, Katana. Då tar jag er rygg. Här, in bakom flagget här. Bra, ja. Ner i hålet bara. Nej, vänta, där ligger hälsa. Oj, jag ramlar ner. Ja, bra. Jag kommer ner. Skulle vi hit eller? Håll här då, så ska jag spela med om ni skyddar mig. Oj, hjälp. Det slutar, så de bara fäller in. Rädda honom, rädda honom. Ja. Peter. Jag tänker det. Skjut han på sidan där, alltså på mig. Så. Boomer. Vill ni då, pusha. Fan asså, här ut. Tror jag i alla fall. Ja. Här ligger hälsa. Reloading! Kommer. Fan vad bra, nu kommer vi grejer. Kanske, kom igen, nu pushar vi. Jag är uppe i trappan. In i trappan bara. In i trappan ute bara. Jag kommer ingenstans för dem. Kommer en tank här uppe. Tank? Nej, jag tror att det bara hjälper honom. Men det är sex här. Jag täcker. Rädda fick. Ja. Nej, stå på bena.
håller vi bara i hörn här eller någonting. Eller upp på helikopterplattan då, om vi klarar det. Ja. Pusha in i rummet där, brackfacken. Det är höger, ett rum. Gå in där. Gå upp på... Ja, precis. Försöka fly. Hoppa upp. Spring in i helikoptern om du kan. Nej! Jag är inne. Åh, oh, oh, yes! Fyfan, vad grymt! Åh, äntligen alltså! Snyggt jobbat! Vad fan var det där? 10 försök eller någonting? Ja, det var hård bana. I memory av alla liksom. Men som jag sa liksom, den första banan var ju jätteenkel alltså. Ja, du, det där var upptrappning. Ja, det var upptrappning. Fyfan alltså, det där var fan sjukt svårt alltså. Alltså när det aldrig tar slut på den alltså där, det är ju fan... Han bara vevar och vevar och vevar liksom. Ja. Så det är näst, det var för så tycker jag. Nej, mamma alltså. Det var ju bara tur att vi klarade det typ. Melkills 1000. Åh jäklar. Nej, vet du vad de här gör? Fan. Reparerar så lägger bara. Hur många kills vi fick totalt på den här alltså. Det måste vara jävligt mycket. Ja. 1700 tog du. Åh jäklar. Jag fick stå lika. Åh, fan vad fett. 1000 på en bana liksom, eller på en kampanj. Ja, det är fan bra jobbat alltså. 4600, det var ju godkänt. Ja, det var helt okej alltså. Ja, det där var riktigt bra alltså. Alltså, under inspelningen av filmen. Så det här är inte på riktigt alltså, det här är på film. Det här är ett spel, Peter. Ja, men det...